Ja, Rickard. Hej, hej. Hej, hej. Jag har lite många ansökanden här och så vidare. Så att, ja, jag vill ju egentligen inte anställa dig, va? Nej. Men nu är det så att en person som jag skulle anställa, hon är i mitten av en graviditet. Jaha. Du är inte gravid, hoppas jag. Vad fan menar du med det? Vadå gravid? Ska jag se tjock ut eller vad är det? Vad fan är det då? Nej, det var ett skämt bara. Jaha. Ja. Åh, jävligt kul. Ja, du kommer hamna i en bra arbetsgrupp. Men nu är det så att man ska ju passa in i gänget också. Mm. Men jag gör ju det. Mm. Det är det jag är bra på. Alltså jag är bra på stora grupper, jag är bra på små grupper. Jag kan jobba en och en. Tjejer, killar, invandrare, svenskar. Jag kan ju jobba med alla. Mm. Du tycker det? Ja, det tycker jag. Tycker ja. Inte du det? Ja, men vad har du för förebilder då? Joe Labero kanske. Stor förebild. Snygg, rik. Brudar i parti och minut. Du själv då? Var du förebilder? Nej, inte som jag kan komma på nu faktiskt. Nej. Ja. Jag vet ju alltså inte om jag gör rätt beslut här nu, men du får väl jobbet då? Och då får jag jobbet. Jaha, ja, det var ju kul. Det var ju... Ja, ja, okej. Ja. Och nu kan du börja verkligen hota mig liksom här nu. Vad fan är det jag ska säga för någonting? Jag kan ta din kopp också. Just det. Ja, men du, jag kan ju ta din kopp också. När vi ändå håller på att förhöra varandra. Och du, jag kanske ska vara din slav här också. Ska jag diska koppen åt dig? Mm. Ska jag diska koppen åt dig? Vad fan är det? Är jag en jävla underhuggare nu bara för att du har anställt mig? Är det så du ser det? Fan. Mm.